Det är ju ett problem med eftersöken i år. Det är faktiskt att grisarna är extremt, extremt feta. Vi ser ju bara som bakgrunden här. Ganska mycket ädellöv. Och jag håller nog för andra året i rad. Så grisarna är blixtefeta. Vilket kan försvåra, för rätt som det så kommer en fettklump och så täpper det till. Och sen blir man av med blodet. Men... så det kommer att gå lite blodet, men ska nog kunna få fatt i den här, det tror jag. Hejsan, Rasmus ifrån Jaktpuls här. Idag är vi ute och jagar. Vi har fått lite snö här nere i Småland. Och jagat första såten. Släppte Ragge. Vi har skjutit en för honom. Och sen har vi skjutit två grisar till. Och sen har vi en påskjutning här då. På en gris också. Som vi ska titta efter. Så det är... jag och Pelle och Pika. Vi har varit ner och kollat här lite på skottplatsen. Och det är lite blod efter den faktiskt. Vi har lite snö så vi kan nästan gå och handspåra lite. Så vi kommer gå efter nu. Handspåra lite med Pika i koppel då. Får vi se om vi kan komma i fatten. Men det ska vi nog lyckas med vad det lider. Jag vet inte var det tog vägen. Hon borde ju rimligtvis ha fortsatt det. Nej, det är inte sådär mycket blod. Här har vi lite hoppat över. Det är nästan som en stort där. Det här är lite mer blod. Det har nog blivit saktare igen. Och här är ju rätt mycket, eller mycket, men... som ringde. Ringer det här. Och släppte vi lös Pika här på blodspåret. Se om den ligger här framför oss.
Bra pika! Han var inte så dålig. Bra pika! Bra! Bra tjejen! Ja, det gick bra. Jag har glömt mitt aimpoint. Det är inte optimal kikarsikte och få dem i fötterna på mig. Det gick det med. Bra pika, gumman! Bra! Bra tjejan! Ja! Ja, det gick ju ganska smidigt. Vad kan ha gått från skottplatsen kanske? 300 meter eller? Ja, 300-400 meter. Skulle jag få gissa så tror jag att smällen sitter långt bak. Det känns ganska... Där. Kvar du. Bra picka. Bra. Nej, som sagt då, sedan hade vi gått kanske 300-400 meter. Släppte pika uppe på spåret. Vi hade lite granplantering här. Vi hade några misstankar om att den var ganska dålig för det var ganska mycket blod efter. Så skymtade vi den, gick undan lite på gångstånd här sen. Ställde sig här i den här lilla purran. Men han var ju tillräckligt frisk för att vilja komma och prata lite. Tyckte han reste raggen när han fick syn på oss. Ja. Men det gick inte. Nej, det gick inte pika. Nej, det gick inte. Han fick en kula. Och nu är den färdig. Så nu ska vi bara släpa lite med. Vi tittar var skottet sitter. Ordentligt. Ja, det är ju precis ett gränsfall alltså. Ja, men det är därför det är halvt så ljusrött blod. Jag tror en lunga fungerar. Ja, det är bra picken. Ja. Vi ser hur det ser ut här. Andra sidan. Mylta! Inget genomslag. För detta ska vara utsidan. Jo, men där bak vid benet. Jo, där. Det har tagit lite snett. Ganska bra ingång, men för snett för att det skulle bli bra när den... Ja, det var bra. Det var bra. Ja, det var bra, Micke. Nu drar vi ut den här.